Nu släpper vi faktiskt en jättebra bok av John Maxwell här som heter Relationer. Det handlar om människor. John Maxwell är ju annars en väldigt känd författare som skriver mycket om ledarskap och den typen av undervisning. Det här är inne på temat men är bredare än så och rör just relationer och hur viktigt det är att ha goda relationer. Man står och faller med det. Så det funkar väldigt bra för pastorer, ledare, säljgruppsledare men även på en arbetsplats till exempel. Där han ger nycklar för att kunna umgås och ha relationer med lite svårare människor. Människor som du kanske inte tycker precis samma sak som. Han tar upp de här, problematiserar lite kring det här och hjälper dig och mig att se också hur viktigt det är med relationer. Så John Maxwells bok, Relationer. Skaffa den.